Producerar vi whisky. Det har vi gjort nu i nästan 12 år. Ja, det hela började som ett konstprojekt kan man säga. Det var en konstnär som heter Mats Deval som letade efter ett ställe att hålla till på. Och han hittade då en dold tegelbyggnad med hög skorsten som då har varit en vedeldad kraftstation. Men den var bara drift mellan 1912 till 1924 och sen stod den öde väldigt länge och skulle rivas. Så han räddade den här från rivning och hade den som galleri och studio ett tag. Och sen kom hans bror förbi och de började diskutera vad de skulle göra med den här byggnaden och sen sa de att vi gör whisky. Sen tog det många år från den idén tills vi var igång naturligtvis. Men det började med konst. Här uppe i norra Sverige så har vi alla förutsättningar för att göra en bra whisky. Vi har bra klimat med stora variationer på sommar och vinter och vi har enorma tillgångar till bra kylvatten ifrån Ångermanälven som rinner precis utanför destilleriet. Från början så hade vi en ångpanna här nere som då var förberedd för biogas och olja. Och tanken var att vi skulle ha en egen biogasanläggning och röta upp vårt eget avfall. Men det visade sig att det var ganska mycket arbete med den. Så att vi körde dessvärre med olja i de första åren. Och då hade jag en plan på att vi skulle kanske producera ekologisk whisky också. Och definitionen på ekologisk whisky är att råvarorna ska vara ekologiska. Men jag hade inte hjärta att släppa någonting som kallades ekologiskt så länge vi gjorde av med 550 liter olja om dagen. Jag har ju märkt en trend lite grann bland nystartade destillerier i Skottland att man ofta väljer fossilfritt. Man kör på träflis och pellets och försöker tänka så grönt som det bara går. Så att vi som är relativt nystartade skulle välja en sån linje var ganska självklar. Och nu kör vi produktion 7 dagar i veckan, ungefär 11 timmar om dagen. Så att den här ångpannan får jobba. Ångan använder vi egentligen till allt som ska värmas upp i destilleriet. Det är allt vatten som ska värmas upp för mäskning och under destillering så värms kopparpannorna med ånga. Så ångan är en väldigt viktig del i processen. Anledningen till att vi valde att gå över till biomassa eller träpellets, det var ju att vi hade liksom en grön tråd med miljötänk genom hela processen. Allt från val av tjänstebilar, vi köpte grön el, vi ska sätta solpaneler på lagerhustaken och då var det en naturlig del att vi skulle lämna fossila bränslen och gå över till träpellets. Beslutet att växla över var väl inte så svårt. Dels ångpannan som jag hade, den var begagnad när vi köpte den. Och den hade säkert funkat ett tag till. Men det var ganska självklart att vi skulle byta till någonting. Vi tittade på att gå över till gas, en annan panna. Men vi valde naturligtvis att gå över till träpellets. Och utmaningen där var ju då att skulle vi riva ur den gamla pannan och sätta dit en ny så skulle vi tappa massa produktionstid. Så vi valde att bygga ett nytt pannhus och installera en ny panna i lugn och ro. Och sen gick skiftet från gammal till ny ångpanna gick väldigt smidigt. Ja, BKTech har ju hjälpt oss hela vägen naturligtvis. Med projektering och konstruktion. Så att vi har varit ganska lugna med att det här kommer gå bra. Det fanns en viss oro med det här för att en oljeeldad panna, när man startar så får man ångtryck ganska omgående. En panna som eldas med träpellets har lite längre starttid. Så där fanns en viss oro, men det visade sig att det var inga problem alls. Utan pannan startar god tid innan vi behöver ha fullt ångtryck. Ja, verksamheten som vi har där, den är ju faktiskt ganska driftkänslig. Men fördelen med ånga det är att även om pannan skulle lägga av så har vi ju ett ångtryck en stund till. Det är inte som att vi blir utan el och då allting blir svart. Själva installationen kostar naturligtvis en bra slant. Men när vi gjorde det här då så räknade vi på att vi skulle spara runt 800 000 kronor per år i bränsle. Och att pannan skulle vara betald på kanske 8 år. Men
det var med dåtidens bränslepriser. Så idag är besparingen betydligt högre än vad den var när vi bestämde oss för att byta. Ja, jag kan inte annat än rekommendera alla som jobbar och eldar med fossil olja och annat kol och gas och gå över till träpellets eller biomassa. Det är rätt i tiden. Vi måste tänka på miljön också. Ja, om man ska säga att man ångrar någonting med den här satsningen så är det väl egentligen att vi gjorde det för sent. Vi skulle ha gjort det lite tidigare.